Ja. Oj, man snurrar nu. Oj, denna grej. Denna grej. Jag vet denna grej. Nu ska vi grej där. Kolla grej. Grej. Oj. Det var det. Så var det med det. Oj, nu vill titta. Kolla på blod. Jag går hit. Nej. Gjorde du det? Jag är det. Oj, Valtron. Valtronen är där. Oj. Ja. Och så hela parken är där. Ja. Vi missade oss. Vi var ju speglar. Ja, speglar. Just det, jag glömde bort att det var Sibahuset A. Sibahuset A. Det är så random. Vad fan är det här? Jag vet inte. Randomik. Ja, jag vet, det är fan randomik. Randomiserat. Alltså det här är så slumpmässigt. Det är så slumpmässigt. Nu ska vi åka ner snart här. Snurrar inte. Oj. Oj, kan man släppa det inte? Nej, det kan man nog inte idag. Det får man inte idag. Okej, du gjorde det ändå idag. Nej, idag. Oj, låt oss köra. Lite skakigt idag. Oj. Oj. För det verkar ju faktiskt. Ja, det är han. Wow! Oj, det var jätterandom. Vad händer? Vad händer? Vad fan är det här? Vad fan är det här? Det var gulbana. Vad fan hände precis? Hej då!